Det kommer ta minst 3 dagar. Minst att laga den. 3 dagar för den här lilla skiten? Svär alltså, det går inte. Vet, jag måste kunna bli nöjd. Vet. Det är en brud som ska ringa. En brud? Ja, du vet, du förstår. Då kanske du kan ta vår lånetelefon. Kanske det är svär alltså. Det är inte så bra. Vad är det där för något då? Jävla kylskåp, jag svär alltså. Walkie-talkie, bajs, skit alltså. Jävla skit, jag svär, jävla stöt, bajs jag fick. Mammas död. Den här ska vara klar om 3 dagar. Jag vet, jag har polare, du vet, nere i Italien, svär. Du kan komma ner dit, du vet, ta 2 bilar med sig, svär. Mammas död, jag gör.